on the score, the other from door to door. At the 30th summer months, they say it was starting from the first day. Människor på rad i kö, äta, jobba, sova, dö. Och tar en tyst minut och en rull ut och fiska. En chans att andas in, andas ut. Jo, men det var annorlunda 1600-1800. Mycket som mitt hjärta svider, samma sak hela tiden, ja! Och tar en tyst minut och en liv ut och fiskar. Yeah.